klockan 2 på Kulturhuset Spira. Och det är alldeles gratis. Så varmt välkomna också till detta. Nu kommer jag att ta upp alla tävlande på scenen. Och ni ska få välkomna dem alldeles snart. Vi gör så här, vi sänker ner den här melodin lite grann. Så kommer vi börja klappa igång den här härliga artistpresentationen igen. Så ni får stampa i golvet med mig. Så får ni klappa med händerna ordentligt så här. Nu är det inte många som hänger med här, men nu får ni vakna till lite grann. Så där ja, bra jobbat. Så ska vi nu klappa igång en liten artistpresentation igen. Så ska vi försöka hitta takten i den också. Jag kommer nämligen ta upp alla och låtsas för mig själv här nu. Att alla är vinnare och att alla får följa med till finalen. Åtminstone till min final. Så stort grattis säger vi till tävlande nummer 1, Isabella Wexell med Heavens on Fire. Nummer 2, Rebecca Malm med Stay. Nummer 3, Emilia Staaf med Red. Nummer 4, Emily Bolin, You Haven't Seen The Last Of Me. Nummer 5, Sixten, Man In The Mirror. Hej Sixten. Nummer 6, Melanie Spinoza Wolf, Story Of Us. Nummer 7, Malin Nilsson. Och nummer 8, Ines Pissan. Välkommen. Mer jubel. Här har ni dem allesammans. Vi ska se nu om vi kanske kan få ett kort också på alla de här fina, eller hur? Ni kan kolla in i den där kameran kanske till exempel. Så säger vi så här att det här är våra 8 vinnare i Stage Academy Artist 2013. Tyvärr är det ju så här att vi ska ta fram en 3, 2, 1. Och jag gillar verkligen inte det här momentet. Jag gör inte det, för jag önskar att alla kunde vinna på riktigt. Men det är så att 3 stycken ska få sjunga igen. Det är okej, eller hur? Säg att det är okej, så känns det bättre för mig. Ja, bra. Jättehärligt. Visst är det okej? Ja. Man ska ju faktiskt inte tävla i musik. Men nu gör vi det idag. Det är för att det ska bli trevligt för er alla där ute. Men vi säger det igen. Otroligt tacksamma är vi att vi får komma hit till Jönköpingsfesten. För det är precis såna här scener unga talanger behöver för att utvecklas. Och om man inte får stå på såna här scener, då blir det inga artister. Så vi är superglada. Så stort grattis för att ni alla kom hit. Och för att ni får utvecklas på de här scenerna. Och tack igen till Jönköpingsfesten. Nu ska jag sluta babbla. Så ska jag sprätta den som kommer på 3:e plats. Den som kommer på 3:e plats kommer att få sjunga igen. Så nu behöver jag min kollega här bakom scenen för att förbereda detta. Och ljud och allting är redo. För den kommer alltså få sjunga direkt igen. Den som kommer på 3:e plats. Det här är lite specialmoment. Jag står här bakom så ni inte ser mig. Nu ska vi klappa igång en virvel tillsammans. Så vi börjar lite sakta så här. Så får ni klappa snabbt. På 3:e plats. Malin Nilsson! Grattis Malin! Stort, stort grattis! Ditt pris är att du ska få sjunga igen för den här fantastiska Jönköpingspubliken. Vad säger du om det? Jättekul! Vi ska få fram gitarr, vi ska få fram stol. Och under tiden medan vi gör det så kan väl du berätta lite. Vi kan gå fram här så de kan fixa bakom oss. Hur länge har du sjungit? Ja, så länge jag kan minnas. Så jag kan säga exakt. För det jag har på mig hela tiden. Vad var det där för instrument som jag sa förut? Det kallas chalimo faktiskt. Chalimo? Ja, exakt. Hur gör man då? Det är som en flöjt. Lite bredare, lite större. Ja. Är någon som kan spela chalimo? Kan ni? Är ni kompisar? Ja. Ah, det är någon sån där grej som ni har, chalimo. Det var väldigt länge sedan. Vad roligt. Men nu är det mest gitarr. Och det gör du fantastiskt bra. Slå dig ner här. Vi kanske ska ha en gitarr också i och för sig. Du får gå och hämta den. Vi vet inte vart den är. Medan Malin går och hämtar den så kan jag berätta att om ni inte har tävlat i vår tjusiga tävling. Vi ser några stycken som har våra turkosa ballonger. Jag är ju här med Andreas Jonsson och vi finns i tältet här borta. Vår kommunikationslounge. Där ni kan tävla om ett presentkort på 500 kronor på en mycket trevlig restaurang som heter Neo. Där får alla barn våra turkosa ballonger. Hoppas alla barn har fått sådana ballonger. Där har vi en. Det är faktiskt att om ni fotar den nu, man kan ta kort på den där nu. Och så lägger man upp det på Instagram med hashtag JKPG-festen. Då är ni med och tävlar om ytterligare priser bland de fina linnena ni ser där framme. Och
det kommer vi avslöja vinnaren på vår Facebook-sida. Då går ni bara in på Stage Academy på Facebook. Annars via vår hemsida stageacademy.se. Gilla på Facebook. Där kommer vi alltså presentera vinnaren av tävlingen om cirka några dagar. Så håll koll där. Nu har vi Malin, tredje plats i artist 2013 Jönköpingsfesten. Vad säger publiken om det? Varsågod Malin, du får framträda igen. Sometimes I just can't shut the hell up. It's like I need to tell someone, anyone to listen. And that's why I seem to mess up. Yeah, I forget about the consequences. For I mean it, I lose my senses. In the heat of the moment, my heart starts growing. The world is flowing out. But I never need to hurt you. Now it's time that I lose myself. And treat the people I love like I wanna be loved. There's just a lesson learned. I hate when I let you down, and I'm feeling so bad about it. I guess came and came back around, 'cause now I'm the one that's hurt in the end. I hate when I make you think that the trust we had is broken. Don't tell me that you can't forgive me, 'cause nobody. Stort, stort grattis. Tredje plats. Nu får du stå här och glänsa och slappna av. För vi ska alldeles snart avslöja vem som kommer på andra plats. Så det börjar tajta ihop sig, eller hur? Är det spännande? Ja, lite grann. Lite grann. När vi är klara här, då ska jag rekommendera er att gå till vår kommunikationslounge där ni kan prata om oss, om att så lite faktiskt kan göra så stor skillnad. Vi finns i den här riktningen, jag och Andreas Jonsson. Där finns vi och vill prata med er hemskt gärna face to face. Vi vill också att ni ska vara med och tävla. Vi har en jättetrevlig tävling där man kan vinna 500 presentkort på Neo. Och dessutom så kan man få komma på våran frukost som vi kommer att ha där. Det är alldeles gratis och bjuder vi på seminarium också. Hoppas ni alla vill hänga med på det. Vi har några stycken platser kvar, begränsat antal platser förstås. Men vi har några VIP-inbjudningar kvar i vår kommunikationslounge. Och det är bara att följa den här härliga musiken. Ni hör den här dans-salsan och allt vad det är där borta. Den härliga musiken, precis där bredvid finns vi. Och så tittar vi ut de här gröna ballongerna också till alla barn. Perfekt. Nu ska jag sluta babbla igen. Och det är dags för ytterligare en virvel. Så ni får hjälpa att högklappa ordentligt. På andra plats, mina vänner. Emily Bolin! Emily Bolin på andra plats i dagens deltävling. Artist 2013. Fantastiskt. Ja. Vänner din. Hur känns det, Emily? Det känns jättebra. Hemmaplan.